Men det här behöver ju inte förändra någonting mellan oss. Vi är ju fortfarande vi. Det är bara det att vi inte kan synas ihop. Om jag är någon du måste gömma så... Men... Fattar du inte vilket kaos det skulle bli om jag kom ut? Hur fan kan du kräva det av mig? Jag kräver inte det av dig. Du förväntar dig bara att allt ska vara på dina villkor. Du måste ta reda på vad du vill. Och du får ta den tid det tar. Och jag respekterar det. Men du måste göra det själv. Jag vill inte vara någons hemlighet.